Hej! Kan du säga hej? Hej! Hej och välkomna tillbaka till vår YouTube-kanal. Hoppas att ni har en bra dag. Här är det väldigt soligt men väldigt kallt. Det har varit så kallt så att Milla har tagit på sin mössa själv. Får vi se? Kolla! Snygg! Idag tänkte vi att ni ska få hänga med oss på en liten dag. Vi har inte direkt någon plan på vad vi ska göra. Men jag tänkte att vi ska köra en liten Q&A till Milan som jag lovade er. Så Milan, ska vi inte börja med fråga nummer 1? Vad heter du? Milan? Hur gammal är du? 4 år, mamma, blablabla, mormor. 4 år, mamma, blablabla, mormor. Ja. Okej, ja men 4 stämde ju i alla fall. Så jag tänkte att jag ska fortsätta ställa lite frågor under dagen så får ni helt enkelt hänga med, eller hur? Nej. Du ska in här, vid stolen. Kom. Kan du klättra in själv? Ja. Men du kan inte sitta i framsätet. Ska du köra? Ja. Men du har inget körkort. Ja. No. Går det bra? Nej. Klättra lite då. Du är så tung nu så mamma orkar ju knappt bära in dig. Hallå. Mamma bil. Är du redo för vårt första stopp nu då? Var ska vi åka någonstans? Gamla mamma, gamla morfar. Till gamla mamma och gamla morfar? Jajamensan. Ja, jag hjälper dig. Kom igen, kom igen. Och hopp. Gå. Ja. Ska du gå och handla nu då? Ja, men kom hit och plocka. Du får välja vilken bulle. Kommer dig. Men vi skulle ha mackebullar. Vi har bröd hemma. Ta upp den. Får inte kasta det på golvet. Nej. Vad gjorde du precis? En gång till. En gång till. Ja. Lita som vanligt att jag får ta vagnen och han springer iväg. Tack så mycket. Nu åker vi vidare. Till gamla mamma och gamla morfar. Hallå. Kan du svara på en fråga till? Vilken färg tycker du om? Blå. Blåa? Ja. Och kanske röd. Och vad tycker du mer om för färger? Lampa. Lampa och... Röd. Röd. Milan? Vad heter mamma? Julia Glad. Julia Glad? Ja. Jag är glad. Julia Glad, det var ju tur. Nu fick det bli en liten spontan runda till sjön. Är vi sjön? Ja. Ja. Skönt. Skulle du hålla den? Ja. Okej. Får du säga, var är vi? Här. Vi är sjön? Ja, mamma lär. Mamma, vad hon körde. Kom du in i blomman? Nej. Milan. Kassa. Var det kul? Ja. Nej. Det var någon av er som tyckte att jag skulle fråga Milan vad han tycker är de tre bästa sakerna av mig. Jag tror inte riktigt att han kommer förstå frågan, så jag tänkte att vi kör en sån här variant och hoppas på det bästa.
Men du, är mamma snäll? Va? Inte? Skojar du? Skojar du? Aha. Mamma. Älskar du mamma? Nej. Va? Mamma. Vad är mamma då? Kan man dia blomma i luggen. Har mamma en blomma i luggen? Men du, kan du beskriva mamma med ett ord? Lugg. Lugg. Men jag är väl lite snäll. Lite snäll. Blåbaj. Va? Blåbaj. Kloppbaj. Där kickade lite... kiss och bajs håller in också. Jag är en lugg och en ploppbajs. Ja, det är vad vi fick ut från den här 4,5-åringen. Va? Plopp. Håll dem i den handen. Plopp. Det var ett ordentligt plopp. Oj. Oj. Alla dem. Mia. Mia? Ja. Okej då. Så, Milan. Vilken låt vill du lyssna på? Om mig själv. Bara vara mig själv? Ja. Älskar du den låten? Ja. Jag ska bara vara mig själv. Nu ska vi till mamma Dennis och Milan. Alltså jag tycker det är så kul att han gillar den här låten. För att det är så otippat. Vad ska mamma göra nu för något? Va? Ögonbrynen? Ja, det är rätt. Kamma Milan. Ska du kamma Milan? Ja. Jasså. Hej älskling. Vem var det? Var det gamla farmor? Ja. Vi ska äta lunch ju. Ska vi äta? Ja. Jag har precis frågat farmor om hon kan ställa Milan en liten fråga. Om hon kommer på något. Ja. Kanske vad du kommer att äta. Ja. Ja, precis. Men den, om vi skulle äta, vad vill du ha för någon mat då? Fisk och pannkaka. Vill du fisk och pannkaka? Ja. Det är dina favoriter? Ja. Aha. Klockrent svar. Mamma, var är vi någonstans? Mamma Dennis och Milan. Hos mamma Dennis och Milan? Ja. Yeah. Leka? Mamma. Ja, men kom så går vi in i ditt lekrum då. Kolla kasta. Ja, kommer du ihåg när vi gjorde det? Ja. Kasta där. Vi var tokiga. Ska jag kasta den? Okej. Okay. Är du med? Nej. Nej men gud. Men du, kan du säga till mamma, vilken är din favoritleksak? Vad tycker du mest om att leka med? Snacka. Vet du vad jag tror? Am. Tycker du om att bjuda på kaffe? Ska Loa? Oj, vad snäll du är. Vad ska Loa mer ha? Lite våffla kanske? Mamma. Hej. Hej. Eddie. Nej, Loa. Är det Loa? Ja. Vi kaka på låga. Kök. Skoja. Nalle, pappa, mamma. Milan. Nej, här är Milan.
Mil. Ja, exakt. Oj, vad lagar vi för mat? Mat. Vad är det för något? Fisk. Fisk. Är det din favoriträtt? Ja. Ja. Du, jag vet att Dennis har en fråga till dig. Dennis. Ja. Vilken sång tycker du är bäst om? Vilken sång brukar Dennis sjunga? Men hallå! De två? Yeah. Ska vi sjunga den en gång? Jag gick in i en affär, sa... Vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa sig? Oj, de här. Nej tyvärr, nej tyvärr. För detta är en liten... Upp med händerna affär, upp med händerna affär, upp med händerna affär. Detta är en liten upp med händerna affär, upp med händerna. Det enda vi säljer här. Och vad brukar han mer säga? Men hallå? Högt? Ja. Ja, får jag höra då? Men hallå? Nu ligger vi i soffan efter en hel dag. Vad har vi gjort för någonting idag? Vad handlar? Bullar. Bullar ju. Kommer du ihåg det? Mackebulle. Mackebulle. Så åkte vi till gamla mamma och gamla morfar. Och så gick vi runt sjön och kastade plopp. Och glades. Och så vaxade vi mammas ögonbryn. Och åt lunch med gamla farmor. Ja. Nu är vi hemma hos mamma, Dennis och Milan. Och du ska nöna. Men först, nej, först ska vi mysa lite. Men du, då har jag en sista fråga till dig. Vem är bäst? Alla de? Ja. Vet vem jag tycker är bäst? Milan är bäst. Ja. Milan är bäst. Mamma är bäst. Men du är bäst. Du är bäst. Nej, du är bäst. Du är bäst. Milan är bäst. Okej, ska vi säga hej då till alla? Hej då, tack för att ni följde med på detta klippet. Och fortsätt prenumerera och gilla. Så kommer det fler videos. Hej då!